krigstrött soldat från sydstaterna som getts ut i vildmarken när han blir tillfångatagen. Han får chansen att fly bara för att utsättas för livsfarliga prov. Hans liv räddas. Han vill leva med indianerna och blir accepterad som en av dem. När kriget mot kavalleriet börjar måste han välja sida. Would you kill the Americans if we should go in the battle? Vilken sida väljer han? Se Rod Steiger i sista skottet, kanal 1, söndag. En sån här scen var otänkbar för bara 2 år sedan. Leende poliser växlar västvaluta på den svarta valutamarknaden. Och det är ingen provokation. Det är dagens verklighet. Det händer i Albanien. Ett av Europas mest efterblivna länder i förändringarnas tid. Bergen har ätit mig, säger den 53-åriga Bixose. Mor till 11 barn som hon aldrig kunnat försörja. Skulden lägger hon på den förre albanske diktatorn. Historien om en albansk kvinna. En film av Jerzy Sladkovski. Gårdagens fångar. Kanal 1. Söndag. Två av söndagens program här i ettan. Men vi inleder redan klockan 16 med Disney-dags. Och därefter ges tillfälle för er som missade Carl Anton i Vita Bergsparken. Några som inte gjorde det var Bertil Bo och Carl och Sharon Dyle. Efter Aktuellt 18 är Sy Antilopens återkomst. Lekfull frågetävling om djurens beteenden 18.45. Och därefter får Ingela Agard besök av Elisabeth Söderström i hemmastudion. I Ett med naturen klockan 20 tar vi er med till regngudens krater i Tanzania. Och efter Aktuellt 21-sändning ger vi oss ut i Europasvängen med Volvofacket. Rod Steiger ser vi alltså i sista skottet 21.45. Och som avslutning på söndagskvällen historien om en albansk kvinna, gårdagens fångar. Men nu godnatt och tack för ikväll, medan tonerna av A Groovy Kind of Love klingar ut.